Hallå. Alltså, hej. Ja, hej. Välkommen in. Jag tror jag tänkte någon som beter sig konstigt. Kan jag få prata med någon av er? Ja, men vi kan hänga med båda två. Är du Mats? Är du min så? Bara för att du gjorde kompisrömsen. Brain! Tack. Vill du göra kompisrömsen igen? Får jag till igen? Det är ju märker. Okej. Hopp, snurr, snurr, back, ägg, springa fram, high five. Åh, du kan få till igen om du vill. Åh, tack. Hoppas vi ses snart. Profit! Igen. Ja. Du. Ja. Jag har lite räls som jag precis köpte av herren som står i fönstret. Hej, jag är herren. Ja. Den herren. Ja. Så men jag där, tänkte att jag skulle bygga en liten miniväg. Nej, jag vet. Det är där jag väntar på att Sprain ska komma tillbaka från bankvalvet. För att det var ju under det här bankrånet så... Var ska den börja någonstans? Ja, jag tänker, ska den börja någonstans i centrum? Jag får prata med borgmästaren. Ja. Hej, Lin. Hej. Hopp. Back. Oj, vänta. Nej. Hopp, snurr. Back. Åh, vänta, inget ägg. Ägg. High five. Åh, vänta, jag har hjälp på mig. Bra. Det är bra. Bra business. Profit! Får du profit varje gång ni gör sådär? Jajamän. Jag har fått järn varje gång. Snart så har jag 16 räls till. Okej. Nej, men vi kan prata med borgmästaren. Man kan ha typ en station. Ja. Eller ska man ha en station bland hästarna? Jag vet inte, bara station med hästarna. Kan man inte bygga någon typ någonstans nära stationen? Ja. Vad är detta för något? Man måste ha hatt här inne, annars kan du döda mig. Ingen verkar vara här ändå, så... Nej, vi kan stå här hur mycket vi vill. Exakt. Fast här på kanten får man faktiskt stå utan hatt. Vad gör ni? Va? Oj! Va? Va? Okej, jag låtsas som jag inte såg något alls. Det tror jag är bäst. Det tror jag med. Vi står där inne! Ni får inte stå där inne! Vadå? Håll er undan från zonen! Ifall ni inte har hatt. Men jag har hatt. Jag kan förklara. Vi har tagit bort hattregeln. Hatt? Ja, du behöver inte ha hatt. Men det finns hattzoner. Så här ser det i en hattzon. Då måste du ha hatt här. Och här är det ingen hattzon. Så här kan du vara utan hatt. Okej. Okay. Men här inne så är det hattzon. Så här inne måste du ha hatt. Ah. Men här ute behöver du inte ha hatt. Spring. Du behöver ta det till sheriffen. Hej, Lind. En liten intervju. Uppe i sheriffhuset. Ja. Det är Sprain. Ja, okej. Ja, bra. Vart var det? Här. Ja. Ha? Han gjorde inte vår kompis ramsa. Ja. Jag tyckte jag såg plankis där utan en hatt i hattrutan. Men, vad fan? Jag hinner inte ladda min gun. fan. Åh, skott. Aj! Straffskott. Den var i luften medan. Vilken linje är det man räknar? Alltså, aj! Om jag står här, är jag innanför då eller? Nej, då är du inte innanför. Det är de tre, eller de nio rutorna där inne som... Aj, hallå, varför kom du med? Nej, jag skulle skjuta av dem, råkade skjuta dig. Hej. Det är metallstyr. Oj, jag hade en hatt. Nice.
Grattis, Gott! Han har nu sett Kia. Ja, hon är i sin butik. Tack. Hej. Hej. Oj, vad hände här? Åh jävlar, vilken jävla grej. Jag har gjort en berg- och dalbana, fast på marken, helt platt. Får jag åka? Jo då, jag ska, vänta, jag kan fixa, jag kan fixa. Åh nej, nej, stopp, stopp, nej. Kom, hörni. Hej. Kör upp, Sam. När kommer backen? När kommer backen? Nu kommer backen. Vänta, hjälp. Det är fullt säkra vagnar. Sådär. Ja. Så. Så. Vem vill åka med? Ja. På världens första åktur med tåg. Heja, heja. Heja, heja. Vänta, har vi fått något jobb av det där? Jag tror inte det. Företaget vi är med. Ja, nej, fast där. Kom an, nu kommer han. Nej, jag stod utanför. Bonka mig. Va? Fan, du stod inne för precis. Aj, vad fan. Nej. Joho. Precis. Vad händer om jag står här? Oj. Ja, men det är lugnt. Det kommer nästa. Försök undvika. Kommer den. Ja, verkar ju inte helt loka, jag vet inte. Folk verkar bli lite knäppa av det här då. Jag vill hålla lite snabbt det. Nej. Hörru du, inget är för snabbt, för sörligt, för svagt eller för starkt. Här kör alla vagnar med perfekt kraft. Det är min åktur. Vad ska jag? Du lät som Mulle Mäck. Mulle Mäck? I mina drömmar. Men tackar, tackar. Nej, det är bara den här galningen som ska åka klart med. Kraften. Och Plankis. Kom. Jag har på elda i den. Nej, vänta, kom. Alltså, du får göra det, men du kommer... Ni ska få er första lön. Wow. Wow. Ni hjälpte ju till efter valsalen blev sprängd. Kolla, såg du att jag fixade så att det här blev fint istället? Med ja, jag såg det. Jättefint. Staten har betalat nu och inte den fattiga längre. Jo, de är det igen för de betalar oss. Men det här är era pengar. Dags för kasino? Gärna bara sen igen. Nej! Ni kan spendera varenda pengar! Okej, okay, halva lönen. Ja, okay, jag kommer igen, springer. Ja. Åh, oh, äntligen får jag en. Oh. Nej! No. Jag trodde jag skulle vinna direkt. Kom igen. Nej. Jag får lön och direkt. Utan du släpar. Är det väl det lönet till för, eller? Ja, exakt. Ja. Nu är de båda tillsammans. Kom igen. Mamma. Men ni vet när man kastar en så här basketboll och så ska man så här kasta den bakom ryggen och så ska man inte titta. Så. Det blir easy winner. Okej, ska vi inte spoila någonting nu? Åh jävlar. Åh. Oh! Jag lägger ett min till, nu provar jag. Typ, du får inte titta, du får bipa med den och sen får du inte titta. Oj.
Okej. Nej, vad fan, jag kan inte robotskatt. Nu har jag bara ett mint kvar från min lön, så det kan väl lika vara... Okej. Vänta, jag vill också en gång till. Så, när är nästa lönedag nu då? Ja, jag tänker på min nästa lön. Jag måste klaga. Åh, jag hatar det här spelet. Okej, okay, nu kör jag. Yeah. Sen går jag härifrån och sen om det blir vinst så får det bli vinst. gå, du kommer vinna då. Gå. Du skulle ha gått. Okej, okay, nu går jag. Oj. Jävla skitkasino. Hej Kanto. Vad sysslar du med? Har du på vår sys? Jag gav precis bort hela min lön till ditt kasino och så. Hey, let's go! Let's go! Okay. Det är bra, det är bra, det är bra. Här, ta en bröd. Okej, tack. Bra, Danos var perfekt om att dra linjen här och sen rakt ditåt. Det borde vi kunna göra ändå. Vi kan ju fråga honom ifall, för huset slutar ju ändå där, så det är bara kraftans hus som är där, men kraften är med på allt, bara för det gynnar han. I alla fall, så vi kan gå och fråga om nu ifall vi kan få dra den här linjen, så den går alltså hela vägen här, zip, och in i berget där, åt höger dit och sen ner under marken liksom. Eller så frågar vi inte. Oh. För det är lättare att säga förlåt än att fråga, då det är mer chans att de är med på det. Ah, jo, för då är det jobbigt att ta bort. Det är så. Exakt, det är det jag menar. Då är det jobbigt att ta bort, då vill de inte säga nej. Så då är det typ så här 20% mer chans att de säger ja. Men då så. Du har lärt dig det där med lura stat. Jag menar, taktiskt placera din röst så att du får igenom din vilja. Tänker jag säga. Ja, precis. Taktiskt placera min röst. Men då sätter vi igång. Hade vi något mer sådana här? Kostade 6 guldmynt per, så jag tänkte att vi skulle skapa ett par stycken. Hur många tror du vi behöver på den här sträckan? Det är ändå en bit. Jo, exakt. Alltså hur mycket behöver vi tror? Ska vi bygga upp vägen med vanliga räls först och sen implementera de här efteråt? Det kan vi göra. För det hade varit kul faktiskt att testa den där grejen med Luke-grejen också som du snackade om. Att den kanske kan åka hela vägen. Jag tror den är skjutna från lång distans. Nej, men vi kan testa och lägga ut. Jag kan ge dig... Vänta, vi ska först också se vart den går upp också. Det kan vara en bra idé. Så vi vet vart du ska sluta eller börja. La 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 la. La la. Hur länge kan vi stå här? Hallå, håll i hand. Oj, vänta. Ta det. Håll i hand bara. Ni kan vara beredda. Vänta där. Vad gör ni? Alla tre stod i den här rutan utan hattar. Vänta, vad gjorde vi? Har ni någon minnade? Ni jobbar för mig, kan ni sköta? Jag är faktiskt för rik nu. Ja, jag trodde det här var en hattfriso. Nej, det står hatt. Ja, men jag trodde du menade som att den var en hatt. Alltså här behöver man inte ha hatt. Nej, du. Fin hatt. Fin skalle. Fin skalle. Nej, det är good enough. Vi ska ändå byta ut dem sen också, vissa av dem. Så ja, vi kommer ändå få nåt. Kommer man kunna åka räls här sen? Det är inte för människor det här. Det är inte byggt för människor, men man kan ju alltid... kula till det kan man ju säga, men det är mestadels byggt för att vi ska kunna transportera såna här bryggeribryggdor. Ja, okej. Okay. Så. Jag var tvungen att dricka lite bara. Nice. Ja, vad jävligt kul. App, det är farligt där. Nej, nu är det folk som åker båt på rälsen. Aj! Hallå!
Hallå, stopp där i lagens labb! Du får inte åka. Jaha, oj. Det är olagligt att åka räls på räls. Oh, här finns jag lämnar båt på räls. Hallå? Vad är det här? Nersmutsning av räls? Ah, oh, slåss! Va? Det var ju schysst räls ni byggde. Den går ju jäkligt mycket snabbare. Sus. Så man ju inte kloka de där. Men vart tog Marre Marreman vägen? Där är Marre Marreman. Man kan hoppa på det här. Ja. Wow. Wow. Så. Engel. Nej. Jävlar vad ni har byggt grejer. Wow. Det går skitsnabbt. Jag tror inte att det är så man det fungerar. Va? Just det. Nej, vi kan springa och hämta. Tjena, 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 tjena. Tjena, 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 tjena. Ja, fan, åker du jävla båt på rälsen? Ja, jag tror fan. Inte det är så det fungerar. Jag sa det nyss. Nej. Ja. Man förstör rälsen då. Ja. Vad fan gör du knapp? Det har hänt brott. Ja, banken har sprängts. Var det det som lät? Banken sprängs! Ja, men kan jag få spela klart? Det är liksom... Sheriff! Hela banken. Ja, banken har blivit sprängd. Sheriff! Jävlar! Oh, gratis. Hallå, det är inget öppet hus. Hallå, snor du från banken? Alltså, hörru du kan inte, hallå, du kan ju inte hota folk där du säger att det är inte öppet hus, där hela huset är öppet. Ja. Nej, det är inte öppet. Det är Ut! Det är öppet. Öppet mark. Banken har sprängt. Oj, oj, oj. Vad fan är det som har hänt? Vattenbom! Det är öppet hus. Vad har du gjort? Nej, det är inte öppet hus. Jag har inte gjort någonting. Han var gamla pengar, hotade han inte. Jag hörde du ville ta ut pengar från banken. Ja, men jag har inte pengar hemma som jag var och gamla med nu. Jag måste checka pengarna i banken. Vänta en sekund. Hallå, nej, jag hänger med. Jag hänger med och kollar läget. Ut. Bara kolla så att du är säker, Sprain, liksom. Förstår du? Alltså, fan. Alla är typ criminals den här staden. Oj, vilket härligt. Snyggt. Aj, vad fan gick jag in? Varför är en helikopterplatta på väggen? Nice. Han kan bara ladda. Han kommer ju vara borta i 10 minuter nu. Jag går och gamblar. På tal om att vara kriminell. Hallå, vem vill vara kriminell med mig? Va? Va? Är det lagligt att vara kriminell? Är det lagligt att vara kriminell? När de är upptagna kan vi vara kriminella hela bunten. Ja! Vann något? Hej. Nej, den här maskinen är ju riggad. Nu har jag spelat bort, jag tror jag har spelat bort 27 guldmynt här nu. Och inte vunnit en enda gång. Ja, det känns som att det har varit svårare på senaste att vinna. Har du vunnit någon gång, eller? Jag vann för det var ett bra tag sedan. Men jag har inte vunnit sedan dess i alla fall. Okej, vänta. Jag ger dig en chans till. Jag tror på att nu när du är här så tror jag att det kan ge mig den turen jag behöver. Ja, det vet jag inte riktigt, men okej, visst. 9 guldmynt. Jag måste få vinna tillbaka lite pengar i alla fall. Kom igen. Alltså jag kommer att spränga den här kasinot snart. Alltså. Oh my god, det går ju inte. Alltså, oh my god, det orkar inte. Kantos, kan jag få låna din ugn lite? Jag måste smälta lite guld så jag kan få... Du såg inga. Nej, det är lugnt. Ja. Ja, jag kör en gång. Nej. Scammer sprayen. Varför står det scammer sprayen där 40 gånger? Jag tror det var Kanto som satt ut den. Oh. Jag vann till och med! Hallå, jag vann ju. Va? Ja, men vad? Jag skulle precis gå hit och spela så vunnit. Ja, men herregud. Nej, men alltså, maskinen är öppen för dig. Det är bara att köra på. Den är uppvärmd. Okay. Om den vann nu, då borde den ju vinna igen här, känner jag. Det borde vara double win. Yeah. Oh my god. Hur stor är chansen egentligen att vinna på den här? Är det någon som har räknat ut det? Nej, faktiskt inte. Hörde du att jag hade vunnit? Behöver du mat? Han tog snurren. Mina vinstpengar. Jag skulle precis komma och spela och så kommer Reese och bara och så vann han som ett svin. Oh, shit. Ja, bra jobbat, Reese. Jag har köpt mat. Ja.
Okej, okay, vi drar till dit. Jag behöver faktiskt också hämta mat. Let's go.